Nu ska vi prata fåglar. Arga fåglar. Arja fåglar. Rovio. Rovio. så? Rovio. Jag vet inte. Det är finskt i varje fall. Rovio. Rovio. Rovio Arga fåglar. Och har du spelat Angry Birds, det här dataspelet? Ja, absolut. Ja. Mina barn spelat det. Men ja. det är just det, spelat. Ja. Det att... var väldigt länge sedan sist. Ja. För nästan alla som har spelat Angry Birds, och det är ju sjukt många. Mm -hmm. Många av dem har ju slutat spela också. Ja. Men det är ett sjukt stor, stort fenomen. Mm. Eh, det här Angry birds spelet var en supersuccé. Man har gjort en film och man säljer mjukisdjur. Och det är liksom, de, de har målat upp det som att det här ska bli nästa Disney. Vi ska älska de här arga fåglarna lika mycket som vi älskar Kalle och Musse om vi nu älskar dem ens, det vet jag inte. Nej. <laughs> och nu har de börsnoterat det här. Älskar, ett så starkt ord. Ja, det är ett starkt <laughs> ord, det är ett starkt ord. Men, men, jag tror att det är börsnoterat, ja. Snackar de med Disney så jag tror jag att de vill att man ska älska Musse Pig. Ja, det tror jag. Eh, och eh, Nordnet var ju... Eh, var ju med i den här emissionen kan man säga. Ja. Man kunde teckna Rovio via det Nordnet. Det kunde man göra. Och alla noterat i Finland, noterat till Finland. Noterat till Finland sedan några dagar tillbaka. Och de, eh, det finns ju många som har en relation till spelet. Angry mm. Birds helt enkelt. Så vi kikade lite på Ja. Och Spelet är ju rätt kul, men aktien? Den, aktien. Eh, den är... Eh, vi är inte så jättenegativa, men lite negativa är vi. Rubriken här från Daniel, och min kollega, ”Rovio Mess för fågelälskare”. Ja. Och lite så är det nog. Okay. Att det här, eh, här har vi de arga fåglarna. De flesta känner säkert igen dem, men jag vet inte vad de olika figurerna heter till exempel. Nej, ingen aning. Och, och den, det ingen aning. Den analytiska inslaget i den frågan är väl att jag undrar hur lätt det är att bygga den här starka relationen som löper över decennier. Liksom. Mm. Man har lyckats med det här dataspelet och man har lyckats med en film som blev faktiskt blev lite av en så här, kassasuccé. Okay. Eh, Angry Birds-filmen. Mm. Jag har inte sett den, mina barn har inte sett den vad jag vet. Nej, inte... Jag hör inget snack om den. Nej. Men den, har, den blev en succé eh, tydligen. Eh, och nu börsnoterar man det här då och tänker sig att det här ska marginalerna ska stiga så här, tillväxten ska gå så här, det här ska bli liksom Dataspel, mjukisdjur, filmer, allt möjligt. Plus och inte bara runt andra arga fåglar utan även kring nya titlar. Hon liksom. säljer gosedjur så det är alltså ett mjukvaruföretag. Ah, ah, snyggt! <laughs> Härligt. <laughs> <laughs> Eller? Nej men, men skämt åsido så tror jag liksom om du tittar på alla de här Rättighetsägarna. Mm. Det, det, det låter som att man skämtar när man säger men allt det här att du, du är med i Happy Meal på McDonalds eller såna här saker, det är jätteviktiga intäktsdrivare Just det. för såna här som har rättigheter. Ja. Och det är ju det som vi försöker göra. Och, och vi, vi tyckte väl kanske att det här var värderingen var lite för hög och, och, och kanske tog lite för mycket höjd för att man kommer lyckas att göra de här arga fåglarna till en, en till äh, något, något älskat i flera decennier framåt. Men som en, en ny Hello Kitty? Eller? Ja, ja, exakt. Och det, jag menar, det kanske går. Men är det det som fokus ligger på, själva varumärket Angry Birds och utveckla det, eller är det spelutveckling? Eller är det ja, de de, de, de lyfter ju fram sig alla saker naturligtvis. De är jättebra på att utveckla spel och de har massa nya titlar på gång och det är inte bara arga fåglar utan det en massa nya spännande saker. Så man ska tänka sig att dels har vi de arga fåglarna och sen har vi massa nya saker också ovanpå det. Men, men det vi ser nu är att det är väldigt mycket arga fåglar i intäkter och vinster. Ja. Och dessutom så med, med filmen har du då liksom en, en extra skjuts och, och filmproduktion är verkligen en sån här Liksom en fullträff, tre missar. En full träff, tre missar. Det är inte så himla självklart där. Så att liksom köpa in sig då precis efter en fullträff på den värderingen... Vi tyckte det kändes lite så där Vi är inte supernegativa, men, men eh, värderingen är halvhög. Vi, kan, vi har här nere har vi en liten... Eh, på då, runt 10–11 euro, så... Jag eh, ner. Ja, nu jag det väldigt mycket skrollande kan vi stanna till och zooma in lite. grann. För Här ser vi eh, eh, Rovio tillsammans med en massa andra såna här spelbolag. Och, och då ser man att värderingen på Rovio är då P 27 nästa år, som vi räknar. Och Snittet är ungefär 33. De flesta värderas jättehögt. Mm. Så att det är inte så att de sticker ut på det sättet. Men de flesta andra är ju mer liksom diversifierade. här. De har ja. en, en bredare bas. Liksom. Eh. Så, så, så Värderingen sticker inte ut i det här i relation till konkurrenterna. Däremot så kan vi tycka att det är lite halvdyrt i största allmänhet. Och sen så med ipo när det är väldigt stort inslag av aktieförsäljning. Eh, då tycker jag man ska tänka ett extra varv. Mm. För här var det väldigt lite nyemission och väldigt mycket aktieförsäljning. Just det. Så annars skulle man kunna tro att ett sånt här bolag ska investera i järnet. Ja. Och det ska de naturligtvis. Det är bara det att de investerar inte med, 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 med våra pengar utan de investerar sina egna vinster och sen så ska ägarna sälja sina aktier. Ja. Men det är ju så. Hela branschen är extremt volatil mm. eh, förstås och det ska man nog vara med på att även det här bolaget kommer vara det. Ja. Eh, men någonstans, ja, man tar ett bet på är det en one hit wonder eller mm. Eh, mm början på något stort? Det är väldigt volatilt på titelnivå. Liksom. Men om du är som ja. en, som en uh, EA eller Activision som har hundratals liksom titlar, då, då jämnar det där ut sig. Ja. Men de enskilda titlarna är ju verkligen så här uh, upp som en sol, ner som en pannkaka, upp som en mm. sol och så vidare. Uh, så att vi, vi sa väl att man inte borde teckna aktier i det här. Nu har den kommit ja. ut. Den har inte hänt någonting med aktien alls. Uh, gillar man fåglar så kan man vara visst ägare. Det är liksom mm. inget fel på det och det, det, det är nog ett bra bolag och alltihopa. Men, men stort fågelberoende. <laughs> Vi kan kolla på en sista sak här. Ja. En sista sak som vi ska kika på är vårt lilla reglage som vi brukar ha. Yes. Eh, som jag tycker är intressant. För Det vi har snackat om nu det är ju vårt huvudscenario för den här aktien. Mm. Eh, och, och, tittar man på det här reglaget då, i huvudscenariot som vi har nu så, så ser det ut som att vi har råd som är att man inte ska teckna men vi tror ändå att det här är inte är direkt övervärderat. Vi tror att det finns en avkastningspotential här på ett mm. antal år på liksom en 20 kanske. Men sen finns det ju ett optimistiskt scenario där Rovio får upp marginalen från liksom 15 till 30 vilket är det de pratar om och har en högre tillväxt än vad vi skissar på ja. då är det här långt mer än en dubblare. Mm. Så, att, så att man ska alltid vara ödmjuk för att här, här står vi och snackar men det finns massa andra möjligheter som, som, inte, mm. som, som, som är fullt möjliga men kanske inte just vårt huvudscenario. Så att vårt optimistiska scenario då blir det här superbra. Och Sen har vi såklart ett pessimistiskt scenario och då blir det mindre bra. Mm. Och det kan bli ännu sämre också såklart. Ja. Ja, har vi eh, kvittrat klart? De Jag, tror det. Ja. Jag tror det. Vi, eh, vi går vidare.